Jag tänker ta den här saken i mitten. Tänker landa på taket på det. Alltså den är inte i mitten, men det är en cirkel. Nej, Jag tänker bara landa i mitten. Jag hoppas det är loot här inne, annars blir jag fucked. Jo, det är några andra som landar i närheten. En AK. Piece of candy. Piece of candy. Det är någon som landar borta på parkeringen typ. Det fanns inga vapen i gropen. Man såg sig upp härifrån. Jag har skjutit ner med shotgun. Ja, nice. Vad fan? Varför dör han? Men kan... Ja.